Jag var på den där Crystal som han köpte. Mm. Det var 8 megapixlar på kameran. Va? Det är bra. Det skulle jag köpt. Ja, och det regnar. Lydia. Nej, jag måste förhålla igen. Det är asskönt här. Min hals mår bra. Vassna. Vad blir det? Whatstone där. Va? Whatstone. Oh. Fyndigt är det. Vadå fyndigt? Ja. Har inte hört det? Nej, just det. Just det! Precis, då är inte jag som går på det. Mm. Hehe. Det är som du sa. Det är du inte. Det är samma. Din mamma kallar mig för din dotter och dig för Elin. Just det. Köpte. Du är inte hennes dotter, jag är din mammas dotter. Så, efter. Wanna be. Du har inte wanna be, Lydia. Jag har inte wanna be. Som vibben då, du wanna be. Bara för att min vill funka. Jag har bara pinsamt att filma det. Ja. Okej, jag kan lägga på nu. Lägga på. Kör.